låg skipping. På den här övningen så är det viktigt att vi har den här ballonghållningen eller vattenslangshållningen. Det vill säga, tänk att du har en ballong, som heliumballong, som lyfter upp dig. Så sträcker du ut ryggraden och satt i huvudet alltså. Eller så kan man tänka sig, jag tycker det är lättare faktiskt att tänka att jag har som en trädgårdsslang. Ryggraden är som en trädgårdsslang. Och hur känns den när man sitter på vattnet? Då sträcks ju ryggen ut. Tänk också på när du gör den här låga skippingen att ha spetsigt knä. Det vill säga att knäskålen går rakt uppåt när du gör övningen. Vi provar. Okay.